Här är det. Det där! Jo. Vad är det för extra med det? Försöker du påstå att det där verkligen fungerar? Jag ska visa er. Kanske vi borde vänta på snorken. Inte behövs det. Inte. Vi tar bara några droppar. Ja, men... Jag berättar det för honom sen. Jaha, då är väl saken helt klar. Jag vill blåsa stora bubblor nu genast. Vi gör ju bara ett vetenskapligt experiment. Snorken borde vara mycket glad över att vi hjälper honom. Då häller jag i då. Men inte för mycket. Det där var mycket. För mycket då? Bättre det än för lite. Var försiktig. Det är bäst att ni håller er undan ifall det exploderar. Ja, inte har den exploderat ännu i varje fall. Ny, blås försiktigt.